Ja, tv-kriget mellan tv-kanalerna, ja, det bara fortsätter. Och ikväll så har vi det populära och lättsamma Vi i femman mot det lite tyngre och seriösare De i ettan. Och välkommen säga till Christer Ulfbåge. Och vad roligt det är att se att det är du som är med och tävlar från De i ettan, Christer. Ja, det är självklart, Marcus. Ska det vara frågesport så skickar hon fram oss på sporten. Ja, det är riktigt klart det. Och Christer, den du ska möta ikväll, det är en person som man skulle kunna säga aldrig går ur femman. För hon jobbar faktiskt där. Det är Robinson-vinnaren och programledaren Emma Andersson. Hej Emma! Du har ju ett program där du träffar kändisar som heter Dolce Vita. Och då kommer frågan här då. Det är nämligen så att det är en väldigt populär film också som heter samma som din tv-program. Och på A så vill jag veta, vad heter regissören till filmen? Och på B så vill jag veta, vad heter den svenska filmstjärnan som var med då? På A svarar jag After Dark eller Christer Lindarw om det ska vara en person. Och om det ska vara någon på B, då säger jag Josefin Bornebusch. Ja, jag är ledsen Emma, men det var fel. Kunde du inte det? Och så går det när man tittar på för mycket sop. Då går frågan över till De i ettan istället, Christer. Då får du hålla i, det kommer frågan här. Det finns en glass just nu som är väldigt uppmärksammad för att den just nu påses uppmana till hets mot folkgrupp. Och på A vill jag veta, vad heter glassen? Och på B så vill jag veta, någon annan glass som säljs för tillfället då? På A säger jag chokladpuck. Och på B klämmer jag till med en riktigt gammal helig X15. Tyvärr Christer, det var fel på båda. Ingen av de glassarna finns kvar i sortimentet nämligen. Utan naturligtvis är glassen som alla pratar om är förstås en helt vanlig nigger. Vilket pucko, den tog de bort typ på 1800-talet eller i alla fall typ för jättelänge sedan. Okej, då ska vi gå över till... Håll i käften, din jävla plasttutte! Plasttutte? Fan du, din gamla gubbe, du kan inte ens operera det till något snyggt. Ni hade nästan rätt bägge två, men inte riktigt. Men tack ska ni ha, ni har verkligen varit jätteduktiga. Ni kommer på delad första plats, va? Det var väl bra det, va? Tack Marcus för det och grattis Emma. Jag som trodde att du bara var en bombad bimbo. Vi skulle faktiskt behöva lite fler tjejer som du hos oss. Det kan bli lite gubbigt ibland uppe på sporten. Tack, det vore jätteroligt. Vi brukar fika vid 3:30. Så om du kommer strax innan det så visar Katarina hur kaffebryggan funkar.